Och välkomna till ett nytt avsnitt. Det här avsnittet kommer fokusera mycket på hur långt vi kommer och hur snabbt vi tror att båten kommer gå med den batteripack och den motor vi har köpt. Det är lite försenat för att precis som för alla andra så är livet ganska märkligt just nu. Vi är ganska stressade när det gäller båten för vi vet inte om vi ens kommer lyckas sjösätta som tänkt som det ser ut nu. För vi vet ju inte om det kommer finnas reseförbud ifall vi kommer kunna köpa grejerna som vi har kvar att köpa. Och vi är ganska många stora projekt kvar. Bland annat så är vi mitt uppe i en badrumsrenovering eller toalettrenovering av båten. Vi håller på att tapetsera om salongen och vi har ganska mycket plastningsarbeten att göra. Så att just nu är det lite stressat, men vi kommer fortsätta på det här avsnittet i alla fall som tänkt. Så följ med! Den vanligaste frågan vi brukar få är hur lång räckvidd vi kommer få. Och hur snabbt kommer egentligen båten att gå efter att vi har elektrifierat den? Och för att det här ska bli relevant så behöver vi ha en bra kravspec, tänker vi. Och diskutera hur vi egentligen tror att vi kommer använda motorn. Och hur långt vi har tänkt att vi behöver kunna gå på något sätt. Det första man kan konstatera är ju att vi har en segelbåt. En segelbåt har segel och vi gillar att segla. Så det vill säga att vi har inte tänkt oss att motorn ska kunna vara det som gör att vi kan gå riktigt, riktigt långt. Vi har inte tänkt oss några 6-8 timmars transportsträckor för motorn. Nej, men efter vår första säsong så konstaterade vi att så som vi använder motorn så är det för att ta oss in och ut ur hamn. Och för att ta oss genom krångliga passager. Eller för att vi helt enkelt har slut på vind. En av de vanliga frågorna som vi får är just det här med ja, men om ni behöver gå långt, flera sjömil i hård motvind och hög sjö, då behöver man ju en stark motor. Och där är ju egentligen min första tanke att det kommer vi nog sannolikt aldrig göra. Vi har provat ett par gånger när vi har gått i hård motvind i hög sjö. Utanför Landsort, där utanför, så har vi varit ute i typ 15 meter per sekund två gånger. Första gången försökte vi använda motor. Och det var inte en lysande idé faktiskt. För någonting som vi upptäckte var att båten, när den går över vågor och där vi hade kylvattenintaget med den gamla dieselmotorn, gjorde att kylvattenintaget hamnade ovanför vattenytan. Och att den därför drog luft. Och då riskerar vi att förstöra impeller. Och få ett motorhaveri, vilket gjorde att vi inte tyckte att även med en dieselmotor som var stark nog för att göra det var det inte så jättebra. Och dessutom, så de gånger vi har seglat den här sträckan så är det en ganska rolig segling. Även om det kanske är lite tuffare än vad det är som är riktigt hälsosamt. Och det går ju fort när man seglar i så stark vind. Även om jag generellt tycker att det kanske är mer vind än vad vi borde ha valt för att vara ute där med vår erfarenhetsgrad. Nästa fråga är då, hur stark är den motor som vi har nu jämfört med den motor som vi haft tidigare? Där kan man räkna lite på olika sätt. Det enklaste är ju att bara översätta hästkrafterna direkt till watt. Eller tvärtom. Och då är ju en hästkraft 780 watt. Och det blir, då hamnar vi ju liksom på ungefär, blir det? En 7 hästkrafter eller någonting. Fast det där är ju inte en särskilt sann kalkyl. Eftersom en dieselmotor, som vi har pratat om tidigare, har ett backslag. De här backslagen är ganska ineffektiva. En lite äldre dieselmotor har ju dessutom tappat kompression. Och man har oftast inte perfekta spridare och massa saker. Vilket gör att den gamla dieselmotorn, som då skulle ha varit på 7-8 hästar, är inte på 7-8 hästar längre. Vilket innebär att den motor som vi hade ju tappat väldigt, väldigt mycket av den kraft som den en gång i tiden hade haft. De gånger vi har känt att det har varit riktigt, riktigt viktigt att ha en motor som orkar och funkar, det har varit när vi har kommit in i trånga sund, det har varit märkliga kastvindar och det har varit väldigt stark vind och vi har varit rädda för att liksom, helt enkelt att vi skulle kunna gå på grund. Ytterligare en situation där vi faktiskt verkligen vill använda motorn emellanåt, det är ju när det är stiltje. Och tålamodet tryter och man orkar inte ligga där och skvalpa i en halv knop. Nej. Forever. Man bara vill komma till naturhamn. I de lägena är ju
det är trevligt att ha motorn. Men det behövs inte särskilt mycket kraft i jämförelse med de här tillfällena när man har stark motvind eller stark mot sjö. Nej. Så att där kan man ju konstatera att man däremot kan vilja ha motorn länge. Men inte med samma effektbehov som man har annars. Och då kommer vi då till frågan så här, hur mycket effekt behöver vi egentligen? Och det man kan konstatera med en segelbåt med en köl är att man har en maxhastighet för snabbt båten går dess liksom kölhastigheten som beror på längden för vattenlinjen. Ju närmare den maxhastigheten man kommer, desto mer ökar energibehovet. Det vill säga att köra ganska långsamt kräver ganska lite kraft. Medan om man börjar komma närmare de här 6,5 ungefär knop vår båt har som kölhastighet, så kommer en effektbehovet att öka dramatiskt. Och för att komma upp i kölhastigheten så behöver vi, ja, vi kan jättemycket. Pumpa in nästan hur mycket energi som helst i det. Ja. Och det är egentligen inte värt det. Det är så att om man byter till en elmotor så får man egentligen vara beredd på att man inte kommer kunna köra snabbare än en rejäl bit under kölhastigheten. I vårt fall så räknar vi med att vi kommer kunna köra ungefär 3-4 knop med någorlunda rimlig effektuttag. Batteribank är på 48 volt och rymmer 110 ampertimmar. Det ger oss en energimängd som är 5280 volt ampertimmar. Eftersom det är AGM-batterier så vill vi inte ladda ur dem mer än till hälften eftersom de kan skadas då. Och det ger oss då en användbar energimängd på 2640 volt ampertimmar, eller wattimmar som är samma sak. I 3 knop så tror vi att vi kommer att dra 800 watt. Och då kan vi räkna ut att 2640 genom 800 ger oss 3,3 timmars driftstid. Och i 3 knop i 3,3 timmar så kommer vi ungefär 10 nautiska mil. Om vi istället väljer att köra i 6 knop, då kommer vi antagligen att använda hela motorns effekt. Det vill säga 5000 watt. Och då så ser vi att vi bara kommer att kunna köra i en halvtimme. Vilket ger oss en räckvidd på 3 nautiska mil. På sikt vill vi ju naturligtvis ha litiumbatterier med större kapacitet och möjlighet att gå längre på batteri. Men fram till dess så tror vi ändå att det här kommer funka. För dels kommer vi ha möjligheterna att gå ganska länge när i lugnt väder. Är det lite kraftigare vindar så kan vi dels faktiskt välja att låta bli att gå krångliga vägar där vi behöver mycket motor. Dels så har vi ändå signifikant möjlighet att använda motorn under den perioden. Slutligen så kommer vi också ha möjligheter att regenerera energi och ladda från propellern när det blåser mycket. Vi kommer också ha ett elverk ombord, men mer om det i senare avsnitt. Följ oss jättegärna, eller tryck gilla, eller på annat sätt. Visa uppskattning om du vill att vi ska fortsätta spela in de här avsnitten. Nästa avsnitt vet jag däremot inte riktigt vad det kommer bli. För att jag hade tänkt spela in en del saker som jag inte är säker på att jag kommer kunna spela in nu. Just eftersom världen är så märklig. Men vi får se lite grann hur det går. Ha det bra. Hej då!